Ew! Hör på. Ja. Jag tycker sätta den mina ben och ben och bara snurra mina ben. Nej, jag tycker jag sätter den här Wombly Smoke så kommer jag döda honom. Jag kommer fan äta dig. 3, 2... Har du den? Jag tror jag chokade Wombly Smoke. 1, 6. Det var inget. Det var inget.